Och berättelser från det lärda Uppsala ska den här gången bland annat handla om Erik Gustaf Geijer, 1800-talets stora stjärna och kulturpersonlighet. Något om hans vackra damer, som till exempel Jenny Lind. Om akademisk festyra. Och om studentens stora århundrade. I början av 1800-talet svepte den tyska romantiken in över Uppsala. 1700-talets vurm för nyttan och naturvetenskapen var ute, och inne var idealism och det sköna och det sanna i en stundom ganska flummig Uppsala-blandning. Studenten var århundradets hjälte, liksom Erik Gustaf Geijer, och så förstås landets alla kungligheter. Royalismen svallade i Uppsala, och kungahuset, nyligen importerat i form av Bernadottarna, hyllades och dyrkades som aldrig förr av romantikens Uppsala studenter. Och den royalistiska yran blev långlivad. Småningom kom kungligheterna till stan via den nybyggda järnvägsstationen. Och här anländer bland andra Gustav V med sin drottning, alltså Victoria, och uppvaktning. Som per häst och finaste vagnen förs till universitetet där de tas emot. Och otaliga gånger ringlade hyllningsköerna utanför universitetet. Samhällets stöttepelare i höga hattar. Men långt innan de rörliga bildernas tid hade kungahyllningarna nått oanade höjder. Som till exempel när Uppsala Akademin firade 400-årsjubileum 1877. Klassat som den mest lysande festen i universitetets historia, vilket inte säger lite. Jubelfesten hade förberetts i åratal, och här ser vi höjdpunkten i den fullsatta domkyrkan. På tronen sitter Oscar II. Hans födelsedagspresent till universitetet var en exklusiv guldkedja som rektor för övrigt bär än idag vid festliga tillfällen. Henrik Ibsen hade kommit till stan och förgyllde festen genom att bli hedersdoktor. Och Viktor Rydberg och hans berömda festkantat uruppfördes sedan han levererade sin text i sista minuten. Snart var det dags för nästa kungliga evenemang med fladdrande unionsfanor och menigheten sjungande Vår Gud är oss en väldig borg. Nu är det grundstenen för den nya universitetsbyggnaden som ska läggas på plats med hjälp av en kran. Och med kung Oscar på podiet som åsyna vittne. En plåtlåda bärs fram och ska placeras i schaktet. I den finns mynt och pergament som berättar om husets tillkomsthistoria. Och plåtlådan ligger troligen kvar där än idag. År 1887 invigdes så dagens pampiga universitetsbyggnad. Georg Brandes och pressen kallade det påkostade bygget en dåraktig lyx, och byggmästaren hade gått i konkurs. Men den väldiga och guldbelagda avlan lyste av kunglig glans. Oscar II sitter någonstans här i publikhavet. Året därpå ringlade köer av nyfikna och i ösregn förbi en nyre staty föreställande Erik Gustaf Geijer. Därmed hade akademin markerat återkopplingen till romantikens Uppsala och hyllat dess superkändis.
Han var seklets i särklass ledande svenska kulturpersonlighet. Enormt beundrad, ombedd att bli i tur och ordning kunglig informator, biskop med drygt dubbel lön och statsråd. Men han tackade nej till allt. Han ville stanna i Uppsala och idka vetenskap. Vid 34 års ålder, 1817, blev han professor i historia och gav några år senare ut Svea rikes hävder som följdes av svenska folkets historia. Båda verken var stort anlagda men blev aldrig fullbordade. Han var en stor börjare och en dålig avslutare, Geijer. Som forskare var han förstås ett barn av sin tid. Och idag gör man tummen ner för hans källkritik. Metodiskt stod han på 1600-talets nivå, har det sagts. I samtidens ögon var han en stor skald och tveklöst skrev han stor poesi i det lilla formatet. Men samtiden bländades framförallt av hans karismatiska utstrålning och spontanitet, som han släppte lös vid de berömda föreläsningarna för fulla hus i Gustavianum, dit allmänheten för första gången hade tillträde. Stadens societetsdamer med överstinna Malla Silverstolpe i spetsen var förtjusta. Geijer omgavs av en formlig kult som gränsade till ren avgudadyrkan, har det sagts. Fyra gånger i veckan med start klockan 12 föreläste han om historiska ämnen på ett sätt som tidigare aldrig hade setts eller hörts i Uppsala. Han var en stor estradör och draperad i slängkappa uppenbarade han sig för publiken. Ofta behöll han hatten på och föreläste i sittande eller snarast liggande ställning med fötterna på bordet. Och publiken var påpälsad i den ouppvärmda föreläsningssalen. Hans röst beskrivs som sprucken och ofta fanns det tårar i ögonen. Det var modernt att vara rörd i det romantiska Uppsala. Publiken var förtrollad och hela salen var fullpackad, berättar ett ögonvittne. Bland de djupt rörda åhörarna fanns kronprinsen Oscar, blivande Oscar den förste, som tackade estradören efter föreläsningen. I ett par decennier pågick denna akademiska framgångssaga med hörarop och applåder. Därför blev straffet så mycket hårdare när Geijer utan förvarning övergav sin djupt konservativa samhällssyn och blev liberal. Hans berömda avfall 1838 blev en nationell skandal. Konservatismens överste präst, som han hade kallats, hade hoppat av och fördömde nu det han tidigare stått för. Stadens ledande medicinprofessor Israel Wasser ställde diagnosen att Geijer var galen. Liberalismen berodde nämligen på en förslappning i hjärnan, hade professorn funnit. Och Geijers gamle vän, skalden Attebom, instämde i diagnosen. Avfallet ledde till en period av poetisk förnyelse. Det var nu han skrev och tonsatte dikten Ensam i bräcklig farkost. Vännerna svek och Geijer kände sig isolerad där han bodde uppe på Uppsalaåsens krön, strax intill Carolina Rediviva, alltså det nybyggda universitetsbiblioteket. Där låg den vackra Geijersgården och den magnifika utsikten mot slottet och Gunillaklockan har han själv fångat med ritstiftet. Under ett drygt decennium var Geijersgården stans kulturella kraftcentrum. Där hölls öppet hus flera dagar i veckan medan stearinljusen lyste i alla fönster och medan Geijer spelade på klaveret.
Hit upp och till tidigare hem i stan och dess kvällsoaréer strömmade stans kulturella elit. Och till de återkommande besökarna hade bland andra hört skalden Attebom. De kungliga besöken var vanliga, framförallt när prinsarna Bernadotte studerade i Uppsala. Och när Geijer låg sjuk så fick han besök av självaste kungen, Oscar den förste, som en gång varit hans elev. I ett par timmar satt majestätet vid sängkanten, vilket väckte stor uppmärksamhet. Musiken var kanske Geijers största intresse och han komponerade nu mer och bättre än någonsin i det lilla formatet. Hans klaverspel var avancerat och ett åsyna vittne, Fredrika Bremer, beskriver hur den lilla kosteliga mannen oombedd satt sig vid pianot. De korta, tjocka fingrarna rullade snart med eld över tangenterna. Senare i livet kunde han improvisera i timmar medan natten sänkte sig över staden vid Fyris. Romantikens Uppsala var de litterära salongernas gyllene tid. Och i det här huset vid Stora torget, en trappa upp, fanns en av de ledande. Just här hade för övrigt den blivande andeskådaren Emanuel Swedenborg bott. Men nu var det Malla Silverstolpe som höll kulturellt hov i huset. Varje fredagsafton läste bildat folk dikter och spelade och sjöng här. Och till stamgästerna hörde Geijer och hans hustru Anna-Lisa, liksom Gunnar Wennerberg, han med gluntarna, och så förstås skalden Attebom. Mallas salong låg alltså i hörnet av Stora torget och Drottninggatan. Och i andra änden av samma gata, uppe på åsen vid Carolina Rediviva, höll Geijer sin salong. Och där sjöng stundom den unga världsstjärnan Jenny Lind. Hon och hennes älskade farbror Geijer, som hon kallade honom, stod varandra mycket nära. Sista gången de sågs var i Tyskland, där Geijer åkte tåg för första gången i sitt liv. Omtumlad anlände han till Aachen, där det pågick en musikfestival i stans rådhus med Jenny Lind och Felix Mendelssohn som dragplåster, samtidens kanske största musikberömdheter. Geijer och hans familj tog in på hotell Sol Kaiserkrone. Och där på hotellet sjöng Jenny Lind för sin älskade farbror Geijer, bland annat sången Mod och försakelse, som han skrivit och tillägnat henne en julafton några år tidigare. Mendelssohn ackompanjerade på en konsertflygel som han skickat till hotellet enkom för den privata musikstunden. Det lilla rummet var dränkt i röda rosor. Detta blev en av Geijers sista stora musikupplevelser. Året därpå, 1847, dog han i Stockholm, för övrigt samma år som den unge Mendelssohn. Och det vi ser är den sista bilden av Geijer, och dessutom det enda kända fotografiet, taget med den tidens enkla fototeknik. Under Geijers säng hittade man ett par nyinköpta skridskor. Han hade älskat att åka skridsko på Fyrisåns is i Uppsala. Jenny Lind skänkte den väldiga summan av 50 000 riksmynt, idag bortåt 3 miljoner kronor, till universitetet att delas ut som Geijer-stipendier till fattiga ynglingar. Stipendiet finns fortfarande kvar, liksom Geijers musik och hans tunga gestalt i universitetsparken.
Statyn hade föregåtts av rabalder i Uppsala. Många ville se någon av de berömda naturvetarna, Olof Rudbeck eller Carl von Linné där uppe på sockeln. Men det blev alltså Erik Gustaf Geijer. Och detta var alltså ett miniporträtt av Erik Gustaf Geijer, 1800-talets stora stjärna, inte bara här i Uppsala utan i Sverige. Och frågan är då, Tore Frängsmer, hur stor är Geijer idag? Ja, han är fortfarande, tycker jag, en portalfigur för Uppsala universitet, men också för en viktig del av det svenska 1800-talet. Han är levande som diktare och som kompositör. Som historiker så är han väl kanske förbisprungen, men han var ju väldigt viktig under sin tid. Han skrev ju en historieskrivning som blev mer och mer samhällsmedveten. Mm. Hur var då den 1800-talsfigur som du säger som person? Hur uppfattade honom? Ja, det är svårt att säga. Jag måste erkänna att det är lite svårt att komma honom in på livet. Han var ju en mycket omtyckt person i sällskapslivet. Han var ju mycket omtyckt, inte minst av kvinnorna. Han hade en slags personlig hållning. Man kan erinra sig att han blev erbjuden både att bli statsråd och att bli biskop. Men han var inte så fåfäng att han antog dessa erbjudanden av kungen, utan han ville stanna kvar som professor i historia och som diktare i Uppsala. Mm. Så var han väl en stor kvinnokarl, i varje fall tyckte kvinnorna om honom. Hur var det egentligen med Amalia von Helwig? Ja, det är lite svårt att säga. Jag tror kanske att de här kvinnohistorierna har blivit lite överdrivna. Amalia von Helwig som kom från Tyskland hade umgåtts med Goethe och Schiller och var en mycket intellektuell kvinna. Hon kom ju hit några månader 1816 och hon lyssnade på Geijer. Och det sägs att de hade långa nattliga samtal som präglades av filosofi och djupsinnigt tänkande. Jag vet ju inte riktigt vad som för sig gick, men att han var omtyckt av kvinnorna, det tror jag man kan säga. Hon var ju en vacker kvinna, Amalia. Ja, då, och han var en ståtlig karl. Mm. Ja. Hur var det då med naturvetenskapen på 1800-talet? Ja, naturvetenskapen kommer kanske i skymundan lite grann under första hälften. Men under andra hälften av 1800-talet, då börjar naturvetenskapen utvecklas på bred front. Och det märker man bland annat därför att det är då vi får de stora institutionerna. Vi får ett observatorium, vi får ett kemiskt laboratorium, vi får ett fysiskt laboratorium och vi får en stor utbyggnad av Akademiska sjukhuset. Så man kan säga att det humanisterna dominerar under första hälften av 1800-talet, så tar naturvetarna över under andra hälften av 1800-talet. Och så var ju hela 1800-talet, hela seklet var ju studentens århundrade. Varför blev det just det här århundradet? Jag tror det sammanhänger med allt som händer efter 1809. När vi hade avsatt Gustav den fjärde Adolf så fick vi en slags ett nytt samhällsklimat. Vi fick ett större medborgarinflytande. Det banar väg för de liberala strömningarna. Och studenten kommer in i det sammanhanget. Man brukar nämna att när allmänna värnplikten införs 1812 så fick också studenterna ut och göra manöver och blev betraktade som en social grupp. Och sen får vi hela den här sångartraditionen. 1830 får vi den första stora kören, allmänna sången, och ur den så uppstår faktiskt Uppsala studentkår. Det vi hör är Geijers komposition Stilla skuggor, närmast en signaturmelodi för 1800-talet, det sekel då den moderna studenten föddes. Studenten blev en romantiserad idol, en bohemisk och sjungande idealist.
och han blev nationens försvarare och framtidshopp. Bakgrunden till den nya ställningen i samhället var att adeln inte längre hade ensamrätt till rikets höga ämbeten. Adelsprivilegierna hade ersatts av akademiska meriter och därmed blev studenterna landets nya elit, kallad ljusets riddarvakt. I staden Vifyris med 5000 invånare, varav en fjärdedel studenter, graserade romantiken som värst. Vilket formade studenten till en konservativ och glödande royalist. De yttre kännetecknen var nu den vita mössan och därtill krävde modet mustasch och cigarr. Efter Geijers död 1847 blev vännen Gunnar Wennerberg studenternas nya idol. Hans sånger om gluntarna var en enorm succé som för evigt skrev in schablonbilden av Uppsala-studenten i den akademiska historien. Romantiken svallade som sagt i Uppsala och idealismen visste inga gränser. Nu handlade det inte bara om Sverige utan om de nordiska brödrafolkens väl. Och i en gränskonflikt mellan danskar och tyskar fann man ett värdigt ämne för idealismen. Man gjorde Danmarks sak till sin efter skicklig dansk propaganda. Och så föddes skandinavismen. Det första nordiska studentmötet hölls i Uppsala 1843. Och här ser vi deltagarna som kommer från Stockholm per ångbåt. På bron över Fyris vajar brödrafolkens fanor. Och Uppsalaborna har mött upp i tusental längs stränderna. Och det var nu Uppsalas speciella studentmössa användes för första gången. Mest för att värdfolket skulle kännas igen. Ett annat av de stora studentmötena hölls i Oslo, alltså dåtidens Kristiania. Men skandinavismens verkliga crescendo, vad beträffar omfattningen, var studentmötet i Köpenhamn 1862, det största man dittills skådat och dessutom fotografiskt förevigat. Det var en omvälvande epok för både studenter och akademi. I 400 år hade till exempel kvinnorna utstängts från all högre undervisning. Men nu fick de rätt till studentexamen. Och 1872 dök hon upp i Uppsala, Betty Pettersson, den första kvinnliga studenten. Ordet studentska användes länge i nedsättande betydelse och kopplades till sexuellt lättsinne, alkohol och tobak. Och man döpte till och med ett av konditor Ovandals bakverk till just studentska. Den chokladfyllda bakelsen var nämligen grön och oskuldsfull till sitt yttre, men svart som synden inuti. Kvinnans rätt att disputera föregicks av en livlig debatt med många bottennapp. Så ansåg till exempel Uppsala-filosofen Sigurd Ribbing att kvinnan visserligen var lämpad för medicinska studier, däremot inte sådant som innebar användning av det rena isolerade förståndet. Han hävdade också att tillägna sig filosofi eller vetenskap i ordets strängare bemärkelse var för en kvinna helt enkelt omöjligt. Kvinnorna fick alltså doktorera, däremot inte bli professor. Lagen sa att det kunde bara svenska män bli. Den absurda bestämmelsen drabbade bland andra den högt begåvade Elsa Eskelsson, docent i civilrätt och Uppsala Akademins första kvinnliga lärare. Hon arbetade bland annat som vikarierande och mobbad professor och försökte förgäves få en ordinarie professur. I sin förtvivlan begick hon självmord med hjälp av en överdos sömnmedel.
Kvinnans entré och studenternas växande radikalism var förstås ett hot mot den rådande oskarianska dubbelmoralen. Trycket ökade i debatten och snart kom explosionen. Den utlöstes på 1880-talet av Verdandi, den liberala studentföreningen som offentligt började diskutera tabubelagda ämnen som barnbegränsning, prostitution och fria förbindelser. Fysiologen Hjalmar Örvall var en av sedlighetsdebattens pionjärer som här föreläser och visar skeptikonbilder för en liten publik, varav en ensam kvinna. En annan ledande debattör var Knut Wicksell, blivande nationalekonom. Sedlighetsdebatten väckte våldsamt uppseende och universitetet ingrep med bestraffningar i form av varningar, indragna stipendier och avsked. Osedligheten hade nämligen påverkat världshistorien, kunde en Lunda-professor berätta. Både den grekiska och romerska kulturen hade gått under på grund av bruket av preventivmedel. Och Uppsala läkarföreningen instämde i varningen. Och uppe på åsen i Vasaborgen ledde landshövdingen och greven Adolf Hamilton kampen mot omoralen i egenskap av ordförande i Uppsala sedlighetsförening. Med stöd av sin grevinna Agnes, som var dotter till huvudpersonen i det här programmet, alltså Erik Gustav Geijer. Under intryck av moralens upplösning skulle akademins ledning välja tänkespråk för den nya universitetsbyggnaden. Det blev Thomas Torils "Tänka fritt är stort, men tänka rätt är större", som därmed fick en helt annan innebörd än vad Torin menat. Med att tänka rätt menade han helt enkelt att tänka logiskt. Huruvida Uppsala studenterna nu började tänka rätt, det vet vi inte. Inte heller om Geijers dotter och hennes greve uppe på slottet lyckades med den moraliska upprustningen. Vad vi vet är däremot att studenterna fortsatte att sjunga och marschera och hylla besökande kungligheter långt in på nästa sekel. Och det här var tredje delen av berättelser från det lärda Uppsala. I nästa avsnitt ska vi berätta om en av de stora profilerna i den svenska vetenskapshistorien. Och hans namn är T. Svedberg. Till dess tackar vi för oss.